att fönstren är öppna. Hallå, välkommen till en heist i GTA där hostis håller på och softar. Ja, det gör. Jäklar, går det bra? Dör du på riktigt nu? Ja, lite. Jag vet det hur är det är. Lugnt. Jag vet hur det är att sätta grejer i halsen. Ja, långt ner. Åh, jäklar, kaffe också uppe till råga på allt. Ja, piroger på allt. Ja, piroger på allt var det. Idag blir heist och vi ska stjäla El Rubios pantertanter, hans diamantpantertanter. Han har ett litet harem där inne i sin mansion. Exakt, och vi vet att det finns grejer man kan stjäla där i main dock, men vi skiter i det. Vi vet exakt vart de är, men vi tänker inte åka dit. Nej, det vi vägrar. Ja, oh, det gör vi. Utan vi ska dra direkt in här till vänster som jag inte kan svänga in till för att det går så jävla trögt. Håll in handbromsen när du svänger. Jaha, svänger, är det så? Då svänger det som fan. Det är alltså space. Space. Sen ska vi in här, ja. Här ska, ja, ska vi ska dyka ner här. Ja, eller? Vi ska in här under. Aha, jag visste inte att man kunde ta den här vägen med något annat än det vi haft förut. Ja, ja, ja. Nej, det var inte så att vi gjorde det förra gången. Nej, men då hade vi ju väl någon annan båt. Nej, det var långfinbåten. Nej, kanske. Vi kanske gjorde så här då också, ja. Ja, ja. Och nu är det ju på dagen. Ja, men det blir spännande. Vi bara spicar upp vårt liv. Spice up life. Spice girls. Har vi så här längre såna här seende då, va? Det, ja, jag vet inte hur mycket. Det spelar så mycket roll faktiskt. Jag har ingen aning. Men förhoppningsvis så kommer det gå jättebra där. Ja, det tror jag. Ja. Hur går det med ditt syre här? Som det är en cutscene så är det skitsamma. Ja, det händer ingenting då? Nej. Aha. Det är jättebra. Jag önskar att det vore så i slutet också. Att hela escapen vore en cutscene. Ja, ja, det hade varit mycket trevligare. Ja. Vi ska se, alltså pantertanten, diamantpantertanten är värd 1,9 miljoner. Mm. Och sen har vi ju en kan du så, tack. En tavla har vi i Mr. Rubios kontor som vi ska stjäla. Plus att vi kanske kan hitta nycklar ner så vi kan ta andra grejer också. Lite så här, kokain och pengar och skit som finns. Ja, guld finns också. Det gör det faktiskt. Det är tyngre, ja. Men det går bra. Vi ska springa direkt till höger här. Så det blir, vi ska vända oss om då. Och så springer vi hitåt. Jaha, däråt. Yes. Jag springer. Spring. Och så spring. Vad det låter. Så bara spring. Hoppa över här. Hopp. Så går vi hit. Ja, nu här känner jag igen mig nu. Yes, nu ska jag skjuta en snubbe här. Så. Och så pratar han lite, det är skitsamma. Jag kan ha tappat bort mig nu. Men det går nog bra. Det går jättebra det här. Jag sköt en snubbe i arslet så att jag fick hans nycklar. Ja, det är jättebra. You can use keys to unlock gates found inside the compound. Så det kan vara där vi ska gå ut då. Jag går ner igen och så... jag har en gate här nämligen. Jag tror att man kommer in man kommer in andra hållet då, tror jag. Vänta, jag kan öppna den när du tog nyckeln. Jättebra, kommer du till mig eller? Ja, jag tänkte att jag kan nog kanske ta den andra vägen. Ja, nu kommer en snubbe till dig där. Men good luck Jack, så går jag och låser upp dörren så länge. Ja, då ska jag hacka den här keypaden här. För jag vet exakt hur man gör. Ja, vad bra då. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Men jag ska prova. Jag tar tavlan här. Du får inte ta och larma här nu. Nej, man larmar inte när man hackar fel, va? Nej, men om det kommer någon snubbe och titta på dig. Ja, men jag är underground. Jaha, du är där till och med. Ja, men då kommer du under här. Det är ju svinbra. Ja, precis. Då hackar jag över sidan och så hackar du under sidan. Okej, jag fattar vart du är. Men jag fattar absolut inte överhuvudtaget hur den här hackingen fungerar. Vad säger du? Jag har inte dig nu, eller? Nej, det tror jag inte. Nej. Du ska visa så kan jag berätta samtidigt. För jag antar att det är samma med fingeravtryck där, va? Det är fingeravtryck, ja. Yes. Då gör jag så här. Den översta är ju alltid liksom som det där på bilden där. Ja. Så om du går ner till nästa rad och så letar du på exakt samma bild. Ja, de ska se likadan ut. Det är där det går ut på. Nej, men lyssna på mig nu. Gå ner till andra raden så tar du exakt samma bild som du har där över. Och så trycker du bara åt höger. Exakt samma bild som är där uppe. Och sen till höger en gång. Ja. Och den tredje är samma bild som den andra, fast i höger. Aha. Så. Och så, okay. jag har ju tre stycken fingeravtryck att lösa här. Men det är pissenkelt när man liksom har listat ut den grejen. Vad dumt att de har gjort det så. Ja, men det är bra för mig. Ja, jo, absolut. Det är skitenkelt då liksom. Nu
står det processing här. Ja, clone match. Oh, jajamän. Yeah. You're the easy, man. Easy. You're the man now, dog. Ja, det här var ju jätteenkelt. Så nu är jag under dig. Ska se. Ja, precis. Jag ska leta reda på om det är rätt. Är det rätt? Är det inte rätt? Vad höll jag på press med? Press E to burn the lock. Men nu kommer det larm. Jag blir nervös. Så då burnar jag locket här, för det har jag aldrig gjort förut. Ja, burna locket du. Nu gör vi så här. Så. Så tar vi den och så höger. Och så tar vi den och höger. Och så där. Ja, nu jävlar! Nu kommer jag ner saftigt! Det är öppet och färdigt här. Ta inte, jag vill se den där diamanten. Nej, jag har inte tagit den faktiskt. Jag vill kissa på den, jag vill ta kort på den. Tills tumnagen. Jag måste titta, nu kommer jag ner här. Vad ful den är. Den är jätteful, det ser inte ut som en pantertant. Nej. Du kan ställa den bredvid och se fin ut. Kan jag göra det? Ja, så. Och jättebra tumnagel, så där. Ja. Tänker jag trycka på F5 här, men det var fel spel. vill du ta den eller ska jag göra? Jag kan sno den, jag har aldrig snott en sån här. Ja, då är det tempot, är det page up. Page up. Och då drar du mätan ända upp till nästan till toppen. Och sen släpper du bara så att den går ner nästan till botten. Och så upp igen bara. Ah. Det är snabbast sättet. Åh, det här går jättebra. Ja. Nu har vi inga keycards som vi kan sno andra. Men alltså, vi kommer få 1,9 miljoner på det här. Ja, precis. Men jag tänkte, den vägen jag gick in, kan vi inte gå ut där och bara plocka någon snubbe som har keycard? Egentligen kan vi nog göra det faktiskt. Snodde du någon tavla också? Det gjorde jag, precis. Så nu har vi 2,1 miljoner har vi nu. Vänta nu, vart kommer jag ifrån? Jag kan inte escapa därifrån. Var är det här du kommer ifrån? Här kommer jag ifrån. Nice, okej. Okay. Ah, okej, okay, jag förstår. Okay. Här har vi en fram till vänster. Han går därifrån till en kamera. Ja, så kommer den här ovanför oss, tror jag. Den som är däråt. Ja, precis. Ja, nu ser ju inte du. Nej. Jo, jag ser. Jag har ju så här pil på kartan, men jag kom på att för dig är ju jag en ring. Nej, du, jag ser faktiskt vilket håll du tittar åt. Ja, just det. Det är lite... Är det färgen på ringen eller som det är en då? Svart plupp, ser jag på ringen. En svart pil. Aha. Se, nu kommer den snubbe här då. Så bara plus. Så, han hade ingenting. Jag har väl plus kanske för att jag har... Nej, jag har ju inget. Du bara plus. Eller fan, ska vi gitta? Ska vi göra det? Ja, vi gittar istället. Vi gör det. Det är 2,1 miljoner. Ja, precis. Det räcker ju gott och väl. Vi ska kommer se vi... hur... Vi följ med. Kom här. Vi går den vanliga vägen som jag brukar ta. Så det är bara upp här. Här kan vi gå in, ja. För det går inte att ta samma väg, va? Tillbaka igen. Nej. Nu är han lockar jag här då. Ja. Så, och så snubbar till ska höger här. Ska vi poppa dem där två? Ja, vi gör det. Jag tar höger. Ja. Så, och så bara kuta. Åh, kuta. Sådär. Wait for the rest of team. Så, nu jävlar. Alltså. Vi klarar det. 2,1 miljoner samtidigt. 2,1 miljoner. Svår. 260. Ja, just det. Den har räknat ut det redan. Vadå? Den hade räknat ut taken ner till ner i högra hörn i typ en halv sekund innan cutscenen hoppade igång. Det här spelet alltså. Ja, vad ska jag se ifall jag får 261 000 då, för då var där det stod. Ja, precis. Så, då hoppar vi bara ut här som vanligt då. Ja. Jag vet inte ifall det är det lättaste stället att hoppa ut på. Men det funkar ju. Ja, precis. Jag har bara varit nära att bryta benen här en gång. Ja, det är sant. Det var jättenära att jag landade på berget. Så vi klättrar ner till nästa här. Och sen bara... Och sköp! Ah! Ja, jag landade faktiskt på berget, men jag tog ingen skada. Och du har ju sån där syregrej ju. Nej, det går inte att byta style. Eller, nej, det går inte att byta outfit. Nej, men vi får klara oss i alla fall. Annars hade jag dragit på scuba gearen. Precis. Jag tror inte det ska komma någon i alla fall. Jag tror det är ganska lugnt här. Det är inga miner längst upp här, va? Nej, det är helt lugnt. Det är bara simma rätt ut. Ja, jag tänkte inte råka simma på något. För det hade varit väldigt tråkigt. Jag tror inte det kommer vaktbåtar här. Men vi inte har blivit sedda än. Om vi hade blivit sedda skulle de nog letat efter oss mer. Ja, precis. För nu vet de ju inte att något är stulet ens. Och jag tror inte El Rubio kommer ut med sin helikopter här heller. Och letar. Det kanske är någon som har snott något. Vi fyllde halva loot bag i alla fall. Jo.
Kommer han? Nej, ja. Inte till oss. Den, han åker inte ut hit. Nej. Det var ett rött på kartan så jag blev rädd. Ja, precis. Han är vid sitt compound och flyger omkring. Töntar sig. Det är riktigt töntigt. Ja, det är skittöntigt faktiskt. Ja, jag simmar på här. Man kan väl ta en motorcykel någonstans, tror jag, och sen bara bränna ut typ i havet också. Då flyger man ganska långt. Man, ja, kanske, ja, man kanske kan glida. Infinite glida man in till Santos. Ja, exakt. Man glidar in till Santos. Det hade varit lite kul. Ja. Man ser i cutscene kommer en motorcykel upp och ner. Ja, det är roligt. Direkt till mansionet där man levererar pengarna och grejer. Ja, ja. Det är lite kallt i vattnet här, men det går bra. Det luktar grillat här ute. Är det någon som grillar på innergården här? Nu kom solen fram, säger jag. Vråla ut genom fönstret att de ska spara en bit flintastek åt dig. Ja, släng upp en flintastek i fönstret till mig! Ja. Tänk om någon har gjort det. Vad snällt det hade varit. Ja. Måsarna brukar slänga grejer på mina fönster. Gör de? Ja, det är lite är det, bajs. Är det bajs då? Ja, det är lite bajs, ja. Är det. Ja, det kan jag tänka mig faktiskt att de gör. Men det är ju givmilt ändå att man delar med sig av det man har. Är vi ute snart eller fan? Jag simmar ut mer till höger där, tänker jag, om det... Måste kolla på kartan vart vi är. Ja, jag brukar trycka neråt på pilgrejerna. På kontrollen. Ja, ah, just det, så kan man göra. Ja, så ser man hela skiten. Alltså man simmar rakt härifrån, ja. Ja, precis. Det känns bättre. Ja, men vi borde vara ute snart. Fan vad lätt det var. Det var jättelätt. Nästan lite för lätt. Ja. Kommer det bli något? Eller? Nej, är du utanför nu? Nej, jag trodde det. Åh. Vad dåligt. Kommer det bli något, vad då sa du? Jag vet inte. Det har jag glömt. I have forgotten. Men kom igen, kan vi vara ute snart? Vi är hur långt som helst. Vi är jättelångt ute. Kan man inte ställa någon båt? Typ den båten vi hade. Kan man inte parkera den typ där så att det blir jobbigare att komma in istället? Jo, men det känns som att det var där vi hoppade in. Var det inte det? Ja. Jo, det kändes så i alla fall. Jag måste titta på kartan. Jo, men visst fan är det där. Jo, det är ju där vi hoppade ut. Det var ju där vi åkte in. Så båten försvann ju. Ja, båten var inte ens kvar på kartan. Men det är för att vi liksom hamnar i en ny värld, om man säger, tror jag. Ja, nu börjar han prata här i alla fall. No one left behind full. Nu står det San Andreas här. Ja, det är positivt faktiskt. Ska det stå San Andreas? Ja, för det är ju hela staten. Det är hela staten. Nu! Nu, ja. Hela staten heter det ju inte. Det heter ju state. Ja. Vad heter det? Det heter väl stat? Ja, kanske gör det. Jag tänker på typ såhär, Värmland och landskap. Ja, eller län eller något. Län kan det vara, ja, just det. Hela länet. Jäklar, det är ingen t-shirt under skjortan där. Nej, det var så jävla cool, var det? Ja. Där! Pest! In my ass! In my ass! Platinum och guld. Ska vi se hur mycket vi fick då? Vi kunde fått 5 miljoner. Men... 5? Ja. Ohoho! Jag tog ju 80% av det här. Ja, vad fick du? 1,5 miljoner, 1,42. Damn! Den sa... Men nu måste vi ha klarat det på under en kvart. Ja! Det fick vi inte se. Eller så missar vi det. Eller så kom... Det kanske det står typ... Vi körde ju en quick restart och det fick man inte göra. Nej. Det var ju tråkigt. Ja, just det, så var det, ja. Just det, så gjorde vi faktiskt det kan, då kanske man inte kan få den på under en kvart. Nej, nu står det väl. Nej. Ah, ja. 12 minuter klarar vi det på ju. Jo, precis. Elite Challenge är kryssat. Men vi måste stjäla hel väska under 15. Och inte restart. En hel väska? Ja, man måste fylla alla väskor som ska vara fulla. Och jäklar, det är ju jättesvårt. Ja, så det är därför man ska ta det där i början egentligen. Aha. Men nu ska vi lägga in lite pengar här. Money, money. Och precis vad jag är på väg att göra faktiskt. Deposit. Och 1,5 miljoner in på banken. Oskattat såklart. Ja, självklart. Så där. Då har jag 3,1 miljoner att leka med. Och vad jag ska göra med de pengarna, det har jag ingen aning om. Ska köpa dem fint. Ja, jag ska köpa mig en fin klänning kanske. Det är synd att man inte kan ha klänning som kille. Kan man inte. Tror inte det. Ja. Kanske vi får kika på dem då. Ja, det kanske. Vi får snygga klänning. Ha det bra allihopa. Ses imorgon. Hej då. Hej då. Jävlar, cool det.